Hej allihopa! Ja, vad tänkte jag berätta här? Jo, jag tänkte spela upp en gammal video för er. En video från mars 2012 och det är ju typ 5 år sedan. Där berättar jag om vad det var som hände när Kissy la ut mitt telefonnummer på sin blogg. Kanin. Nej men det är fortfarande faktiskt folk som undrar över vad som hände då och då tänkte jag att jag ska göra det lätt för mig. Jag tar den gamla videon jag spelade in 2012 och lägger in den här. Så går det snabbt och smidigt och ni behöver inte fråga mer. Så nu kikar vi på den. Hej. Jo, som de flesta av er kanske vet så hängde ju Kissy ut mitt telefonnummer hösten 2010. Och jag vet att ni är många som fortfarande undrar över det. Och det gör jag undrar faktiskt själv, för att vara helt ärlig, fortfarande. Nej, men jag tänkte att jag skulle berätta lite om det. Jag fick en fråga om jag kunde göra det. Det var... Om det kanske var på en tisdag så hade jag precis kommit hem från skolan. Jag satt här vid min dator hemma, ensam hemma. Helt plötsligt så började telefonen ringa skitmycket. Och jag svarar då. De första samtalen är typ: hej, du är ful, hej då, typ. Eller så säger de ingenting alls utan bara lyssnar på när jag säger hallå. Och sen får jag ett samtal av en tjej som hon säger hej och berättar vem hon är då och berättar för mig och frågar om jag vet att mitt nummer ligger ute på Kissys blogg i ett av hennes inlägg. Medan jag pratar med henne så går jag in på Kissys blogg och ser detta. Då står det då på Kissys blogg: en bloggläsare gillar att busringa. Ring henne på och så mitt telefonnummer. Och jag har absolut ingen aning om varför hon la upp numret. Jag hoppas fortfarande att hon bara skrev någon siffra fel eller så. Men ja, ingen vet riktigt, för hon har inte svarat på det där. Jag fick runt... Ja, vad var det första dagen? Det måste ju ha varit nästan 1 500 samtal eller så. Jag svarade på vissa. Och många var faktiskt dödshot. Folk sa att de skulle skjuta mig. Att de skulle slå ihjäl mig och allt vad de nu sa. Och det var faktiskt riktigt jävla obehagligt. Jag trodde ju inte direkt att någon kunde vara här utanför, som vissa sa. Just eftersom min adress finns inte skriven någonstans. Och ja, jag tänkte, men det är väl ganska orimligt att någon från Sundsvall har tittat på det där, fått för sig att de ska döda mig och kommit hit. Ja, hur som helst så polisanmälde vi det här. Vi mejlade Kissy. Både jag och min mamma och några av mina vänner mejlade Kissy och frågade om hon kunde ta bort numret eller bad om en förklaring. Inget svar. Jag skrev att men då blir det en polisanmälan, skrev jag. Och då polisanmälde vi henne. Och det var mamma som polisanmälde. Hon ringde till polisen. Så sa de att de skulle prata med mig. Men det gjorde de aldrig. Jag fick inget samtal från polisen. Polisen kom inte förbi. Ingenting. Vilket jag sen har fått höra att det är fel. De ska prata med den som huvudpersonen. Nej, men och hur som helst så fick mamma ett brev hem att utredningen var nedlagd i brist på bevis. Jaha, då undrar man. Numret står klart och tydligt på Kissys blogg. Det gör det fortfarande, men nu har jag bytt nummer för att jag ska få ett nytt abonnemang. Men, och sen, de hade kunnat kolla min telefon ifall jag hade busringt till Kissy. Alltså mitt telefonregister och grejer. Så det är inte direkt brist på bevis. Men, ja, de verkade ju tydligen tycka det. Det var ju brist på bevis och de kunde ju inte göra någonting. Ja, så
Ja, samtalen fortsatte. Jag fick väldigt mycket peppande sms och det var väldigt mycket folk som var snälla och faktiskt stod på min sida i det. Och det finns jag har faktiskt fortfarande kontakt med en del av de personerna. Men jag vet faktiskt inte varför Kissy la ut mitt nummer, för jag har aldrig busring till henne. Jag skulle aldrig få för mig att göra det heller. Ja, om man går in på Kissys bloggarkiv så finns numret kvar. Jag tror hon har ju bytt blogg sen dess, tror jag, så jag vet inte riktigt hur det ser ut, men jag vet att man kan googla fram det. Det blev ett jävla liv i gossips och falsk sanning och grejer. Och jag fick ju en jävla uppmärksamhet, men ja, det var väl inte direkt kul att inte kunna ha telefonen igång då man skulle sova till exempel. Det var ju liksom problematiskt om man skulle ställa larm och så, ta sig upp till skolan och så. Men ja, nu har jag bytt nummer och ja. Kissy har inte gjort någonting mer sedan dess. Så ja, det var väl det hela, tror jag faktiskt. Jag kan väl ha missat någonting, men ja. Så jag hoppas ni fick svar på era frågor nu. Om det är någonting ni undrar så är det bara att fråga. Ja, nu har vi kikat på den och det var sjukt konstigt alltihop. Och ja, det pratas ju fortfarande om det och skrivs fortfarande om det lite här och var om när Kissy la ut den där tjejens telefonnummer. Och jag vet inte om jag berättade det i den här videon, för jag har inte tittat på den själv på 5 år. Men nu när Joakim Lundell har blivit så stor så kan jag berätta det också, att han polisanmälde faktiskt Kissy dagen efter jag gjorde det. Och han skrev om mig på sin blogg om just det där. Så att det hände lite spännande saker kring det där och det var jättekonstigt alltihop. Jag fattar inte riktigt. Och jag har fortfarande liksom inte fattat det än att det faktiskt hände. Men ja, oerhört mycket samtal och sms varje dag. Det var inte så himla kul. Men nog om det, nu släpper vi det tycker jag. Och så går vi vidare. Och så hoppas vi att det aldrig händer igen. Så ni får ha det så bra och hoppas att ni tyckte att det var spännande att se mig som blond och typ 19 år gammal. Så ta hand om er så ses vi. Hej då!